Hej och välkomna ska det vara till en ny video här på min kanal, och idag är det Minecraft single player som gäller. Så ja, jag tycker vi ska starta igång en värld nu här direkt. Så jag tänkte döpa den till 12/7/2019 för att då den här världen startar. Och ja, jag skulle väl komma ihåg när jag startade den, för att man kanske kan se på något annat sätt också, men jag tycker det är bra så här. Och jag ska inte ha några andra sån här saker. Och ja, jag gör det lite för att det är nostalgiskt, och jag vill komma ihåg när jag började. Så jag har spelat in det här några gånger, men det har inte gått så bra. Antingen så har jag inte tänkt på Minecraft-regler egentligen, så det har bara spelat på, och det har inte riktigt blivit någon ordning. Eller så har jag bara dött, och helt enkelt, ja, det har inte gått bra. Ska vi se vad vi spanar här nu. Åh, pumpor, det är bra. Så har vi sån där snö där. Ditåt får jag helst inte, jag tycker inte om sådana biomes. Men om vi skulle börja se, ta den här pumpan här. Ta några pumpor. Det kan alltid vara bra om man vill starta en pumpafarm. Sådär ja. Så har vi och kollar, hur ser det ut hitåt månne? Här har vi något vatten. Är det här en ö månne? Vi får se. Okej, här är i alla fall får. Här har vi en slätt. Okej, det här ser ju bra ut. Hej. Här tycker jag vi bor nog här någonstans. Jag ska bara börja hugga träd och så med. Oj, nu laggar jag. Sådär. Jag brukar typ alltid lägga när jag börjar hugga träd. Jag vet inte vad det är. Det var så förra gången jag spelade in också. Men jo, det här är regel 1. Den här måste man i alla fall komma ihåg, den här regeln. Fast man inte spelar Minecraft på länge. Eller jag spelar några gånger här och försöker få en inspel. Men här har bara blivit dåligt. Men det ska vi göra, så gör vi en crafting table, sådär, och så pinnar, och det här är bra med får och grisar, det är bra, och så gräver vi in, jag tror att vårt första hus typ också kan bli här, det ser bra ut, det är bara in i berget, men det brukar alltid vara så, så gräver vi in här tills vi får 3, så där ja. Och som ni kan se här också, så använder jag Optifine. Jag spelar på 14.3, 1.14.3. Och så är också Stevens Traditional Resource Pack, så det ser lite annorlunda ut. Jag tycker det ser lite bättre ut, så ja, jag vill spela med. Men om ni vet några andra bra texture packs, så får ni gärna säga, eller resource pack. Jag vet inte vad jag förskillar på, men ja, om ni vet det så kan ni gärna säga. Vad ska vi göra nu till näst? Vi lagar en. Vi måste ha mera sten. Så där ska vi la en ugn. Och så ska vi la en yxa. Så bor man typ där inne. Första natten. Så där en yxa. Ska vi fara och hugga lite mer träd. Men ja, jag börjar spela Minecraft nu, kanske inte av en slump riktigt. Men PewDiePie börjar spela så. Och jag tyckte så riktigt kul ut igen så. Det är mycket nya uppdateringar, så jag är inte riktigt med på noterna riktigt. Men vi får se, det blir roligt för mig, och det är nostalgiskt som bara den. Så ja. Och den här musiken, alltså jag har haft så mycket problem, jag har egentligen spelat in. Men problemet med förra inspelningen var att jag inte fick med något ljud, och jag hade OBS. Och det visade som att jag skulle få med ljudet, men det kom som inte med, så jag vet inte. Det var något konstigt. Om någon vet vad man skulle kunna göra för att fixa, så kan ni jättegärna säga, men ja, jag har sökt på massor med YouTube-videor och jag inte kommit på något svar, så. Jag började spela in med GeForce Experience istället, och det funkar bra. Ända att man inte kan få Discord, men har inte lyckats få med något annat inspelningsprogram heller, så här är lite synd. Men i single player så behöver man inte någon Discord. Vi ska fara hugga med träd nu. Alltså, faller det, oh, bra, en kossa. Faller det pinna från träd nu för tiden? Jag är confused. För det hände min förra värld då. Så här, tar vi lite blommor kanske. Kanske lite blommor.
Så jag tänkte dekorera med huset sen. Jag har en ganska färdig plan ungefär hur mitt hus kommer att se ut senare. Alltså inte det här huset, det här är bara ett sånt här ingrävt i bergenhus. Men vi ska kanske få lite över 30, kanske runt 43. Och så blir det att se om vi hittar något får kanske. Ah, en kyckling, och det här är perfekt, alla djur typ här. Gamla farmer och sådana saker. Och det här aquatic update, jag har inte riktigt sett det här med vattnet. Och här har vi spruce biome också. Det är nice. Alltid vet vad man har. Sånt. Men jo, ska vi ta det här? Nej, det här är det trädet vi tar i. Sådär ja, nu är vi färdiga med trehuggandet. Aha, ännu mer pinnar. Alltså, här är inte någon slump. Här måste vara så att det faller från trädet. Vänta, var borde jag? Hitåt kanske. Är det typ här? Alltså, jag kan inte få det någon långt. Här är det. Ja, här är det. Ja, här faller nog pinnar från trädet. Verkar det som. Eller vänta, om man byter resource pack nu. Eller här kan ju inte göra någon skillnad, här kan ju inte göra någon skillnad. Sådär ja. Och så lagar vi en dörr. Och lite facklor. Kanske. En dörr. Så får man alltid tre dörrar, här är ganska dumt tycker jag. Men, ja. Sådär. Och så kommer ett gammalt Minecraft-knep här som bara legender vet om. Nej, men det är ganska bra. Laga sån där kol där. Vad ska man göra på under tiden? Alltså, i det här avsnittet tänkte jag bara mina tror jag. Och kanske börja på någon farm, vi får se. Jag skulle vilja ha lite cobblestone och sådana saker. Och sen kanske flytta i nästa avsnitt, för det här biomet tycker inte jag om. Kanske flytta ditåt någonstans. Vi får se. Vi får se. Kan nog veta med trä. Man kan aldrig ha för mycket träd. Och dessutom är de här designerna som jag tänker bygga väldigt mycket trä. Är typ alla konturer eller vad man ska säga på huset är gjorda av trä. Så. Det är ganska mycket trä man behöver. Ännu mera saplings. Så ska vi ta lite sån här saker på vägen. Bara för att vi ska kunna göra en farm sen. Sådär ja. Två stycken, okej. Okay. Så ser vi här att vi har fått lite kol. För 32 facklor. Här kommer det direkt sen, så till senare. Vi lägger lite till. Alltså jag vet inte, jag tror det här brinner lite bättre. Det måste ju göra. Eller jag vet inte. Alltså här är mycket saker jag inte vet här. Sådär. Men så börjar vi egentligen bara gräva ner här på direkten. Jag vill inte ha här grus i mitt huvud så jag gräver ner här. Direkt. Ska vi lägga tre kanske? Kommer vi inte göra någon järnväg ner? Nej, det kommer inte vi. Det kommer till flytt. Onödigt. Så jag kommer bara till gräv här och så säger jag om det händer någonting annars så syns vi nere på diamond-nivå antar jag. Okej, så där hör ni. Det är någon grotta här. Jag vet inte var den är, men den är här någonstans. Riktigt nära. Så jag har grävt ner en bit. Händer jag hittar kol. Så. Jag är nog riktigt nära här någonstans. Här. Vänta, jag har inte något vapen. Kanske man ändå ska göra ett vapen. Säg. Sådär. Ett
svärd. Alltså jag hör riktigt mycket monster, jag tror jag kommer till dö här. Alltså... Eller nej, så det ska man inte säga. Jag tror inte att jag kommer till dö. Okej, ett flod, en fladdermus. Okej, en stor grotta hittad. Iron, spindlar. Okej, enderman. Hälsvård. Okej, creepers. Oj, be right back guys, de där kommer inte hit, jag vill ha iron, ska jag ha armor. Oj. Okej, jag är inte redo för det här. Oj, parkour failed. Okej, nu är jag redan upp här. Oj, det var inte så smart, men jag överlevde. Men jag har inte någonting att regen med, jag har visst om det är tillräckligt. Nej, det är det inte. Jag vill bara ha det här iron och sen far. Har jag någon sån här så jag kan göra? Jag måste bara göra lite säkerhetsskull här. Där är uppifrån kan det alltid komma, jag hoppas vi att det inte gör. Bra, det ser ut att vara mycket iron på ett ställe. Så tänker jag kanske lite armor nu, som sagt. Och ett svärd, kanske en pickaxe också. Det ska vara bra. Men det ska vara bäst att ha någon mat. Jag glömde, det var ganska osmart. Väldigt osmart. Vänta, jag borde ha mina... saker nära varandra, så att jag har sådär. Sådär. Där är en creeper. Jaha. Ser vi sådär. Ser vi sådär. Så börjar jag göra en till crafting table. De kommer vi ha en del av innan det här är slut. Okej, okay, sådär ja. Så har vi den där, så lägger vi en till pickaxe. Vänta, borde vi kanske la ugnen här nere? Vi har allt som vi behöver. Jo, här gör vi. Jag tänker inte riskera att springa där. Kan fastla två. Så går det snabbare. Alltså Enderman, de är inte nice. Jag tror det räcker sådär, så där kan man en sån där borde räcka. Och här lägger man en sån där och en sån där, så borde det räcka. Så lagar vi ett svärd. Pickaxe. Sådär. Så kanske någon hjälm eller någon chestplate kanske man ändå ska spara till. Sådär. Helt tyst jag nu. Nej. På riktigt. Ja. Det var ju perfekt. Vart var jag mitt hus var nu då? In här. Var inte där jag skulle vara. Var inte där. Är mitt hus typ här någonstans? Jag borde ha lagt upp en farklad. Här. Väl. Va? Jag har hällt ut av cyklarna. Be right back när jag hittar mitt hus.
Och jag tog mig in oskadd, det var nog ganska nära. Jag hittade inte bara några skelett och zombier i hälarna. Men hur ska jag göra nu? Jag måste ju ta mig ner dit och bara försöka döda den. Alltså det här är ju inte något optimalt, det här är mitt ägg i alla fall, men jag har inte riktigt något vapen och sånt. Oj, andra gången gilt eller vad? Okej, inte här. Vart har du farit? Alltså jag visste att det var dålig idé till fan, men jag ville inte ha den här i mina system heller bara. Mina grottsystem och... Okej, där. Här någonstans. Men det är massor med öron här, det är bra. Okej, där är zombie. Men var är du Enderman? Nu har blivit Enderman-jakt här. Jag är inte van med det här PvP. Jag borde laga en sköld, det borde jag laga. Här kan jag laga... Oj, vilket stort grottsystem jag har här. Vänta, hur är det man lagar en sköld? Här är med iron och trä. Och jag har iron. Och jag har trä. Quick mats. Man kan laga en sköld. Och jag kan överleva. Nice. Jag är smart, jag är smart. Efter smart kanske man ska kunna säga också. Sådär, sådär. Sådär, sådär. Men hur var man lagar själv nu då? Hur många behöver man? Ska man ha iron runt eller i mitten? Kanske man har det i mitten. Gör man en själv sådär? Nej. Alltså jag har ingen aning. Jag måste googla det här. How to make a shield in Minecraft. Jag vill bara ha bilder. Okej, okay, här är en sån där. Okej, okay, sådär, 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 sådär. Sådär, sådär, sådär. Nä, va? Okej, vänt. Aha, nu vet jag. Jag kollar bara. Jag kollar för snabbt. Så stressa. Sådär, nu. Nu snackar vi. Släcker vi den där. Jag vet inte riktigt hur man använder den, men... Jag antar att jag lär mig. Tvåan, sådär. Det här blev ett fighting-avsnitt nu här, märker jag. Men här var som man måste vara när man är i grottor. Var är du ändå, man? Jag vill döda dig. Okej, där är en creeper. Hur ska man göra det här bäst? Okej, det var kanske inte bäst, men det funkar. Okej, jag förstår. Nice. Men jag tror jag börjar bli idag nu, så jag ska söka mig uppåt om jag på riktigt hittar upp, så ska jag försöka hitta vägen. Annars måste jag antagligen gräva upp, men det skulle vara lite surt att första dagen inte hitta. Nej, här hittar jag på den. Nej. Såhär lite. Såhär, och snart och såhär. Perfekt. Kom vi upp? Var kom vi upp? Jag är inte riktigt säker, men vi är ganska nära. Jag tror det gör det på andra sidan den här kullen. Okej, okay, så jag hade nästan bestämt mig att jag ska sluta spela den här inspelningen. Men så kom jag på att, nej, jag vill fortsätta. Att jag ska... ett nytt avsnitt, men nej, vi ska fortsätta. Vi ska hitta några saker ännu det här avsnittet, tycker jag. Det ska bli ett riktigt mining-avsnitt. Oj, nej, va?
Vad är det för något? Möss! Är det sån där stenmöss? Stenmöss, far iväg. De här hittar man ju bara typ i sån där fortresses. När man kommer till en, då har jag hittat en redan. Okej, nu är jag lite hypa. Jag har lava. Vad är vi på för nivå? Okej, här var fel knapp. Vi är på 11. Då ska vi få ett steg uppåt. För annars kan lavan rinna ner över oss, tror jag. Hej, jag tror det, sa jag. Så börjar vi bara branch mine här. Ja, nu kan det sönder. Så gör man en till. Perfekt. Jag har ett lava här. Bara. Oj, kanske hitta. Kan man någonting? Nej, kan man någonting? Hitta det. Här. Åh, smaragd! Vänt, kan man ta hem med... Kan man ta hem med... Iron pickaxe. Yes, jag kommer inte riktigt ihåg. Och redstone, här kan man också ta. Nice, alltså jag kommer vilja bygga så himla mycket med redstone på den här världen, ni anar inte. Jag kommer behöva se på YouTube vissa ligor, men inte kan väl alla vara mambo jumbo heller. Men alltså, var är den här? Är den här här? Hitat. Nej, hit när jag vill hitta, va? Men här hör jag som överallt. Jag vet, men jag vet inte vad det är. Var? Kan det bli det? Jo, där. Blir det starkare, tänkte jag säga. Alltså, är det här allt? Is this everything? Everything. Okej, jag antar att vi får hämta den. Vattenflaska. Nej, en vattenhink. Be right back när jag har den. Okej, så jag hörde matten och så minade jag. Och så såg jag en creeper här. Kanske första gången dödade en creeper utan att den sprängs. Och så släppte inte den någon gunpowder. No. Så hörde jag vatten, så grev det. Oj, nu släppte jag mitt svärd, visst. Okej, här det gick ju också. Men jag hittar guld. Nice. Guld, nu kan jag göra guldäpplen. Här ska vara bra om man ska vara på hardcore, men det tror jag inte har så himla stor betydelse. Eller vad kan man göra? Man kan göra räls av guld. Jo, här bra. Här bra, här bra, bra. Iron, mer iron. Men här är vatten jag ska hitta. Nu blir jag hela tiden distraherad. Här blir man alltid i Minecraft. Det är alltid någonting. Distraherad att se på. Men om ni har någon idé av vad jag ska kunna bygga så kan ni gärna säga. För jag har nog idéer själv också. Men ja, det är alltid roligt att ha något med saker att bygga. För det finns så väldigt mycket saker som man kan inte komma på allt. Alltså jag tycker inte om den här combaten. Det är som alldeles för mycket sköld som räknas. Inte för att jag var bra på att PvP-a för, men det var i alla fall man kunde klicka så snabbt man kunde. Okej, ni ska ta lugnt. Spräng den upp sin kompis. Okej, oj, vad är det här för meetup här nu med mobs meetup? Oj, nä! Alltså, hur kan jag alltid droppa mitt svärd här på Q, men inte det nu så lätt. Jag sprängt upp mitt svärd nu, inte kan man nu göra här väl. Men när det här vattnet går inte så bra för mig dit, kanske jag ska vara snabbare bara till att få upp till ytan. Vem vet, kanske 10 gånger snabbare.
Okej, hörni, mission hitta vatten är inte succeeded. Jag måste fara dit upp. Så säkert är det någon riktigt nära. Dessutom behöver jag mat också. Okej, sådär. Jag tror nog det går lite snabbare om vi bara far ut och hämtar det. Men vi ska ta lite sån här mat så att vi kan regenna. Även om det inte är så jättebra mat visserligen, men ja, jag är inte så smart nu när jag springer ut här, men jo, jag borde nog klara mig. Jag är ju Minecraft-proffs trots allt. Sådär, perfekt. Och så tar man Dodge Creepern här. Och säg gärna om ni tycker det är bättre ljud nu, för jag har bytt mikrofon. Det är mitt gamla headset som jag har mikrofonen på nu, men jag tyckte det lät bättre i alla fall, så ni får se vad ni tycker. Men ja, nu ska vi fara då. Mine lite, vänta vad, ja. Vad har jag tänkt? Inte kan jag mine obsidian med en iron pickaxe. Ja, varför tyckte jag vatten var så viktigt? Ja, jag trodde väl säkert att jag skulle kunna mine. Ja, Minecraft-proffs är ju, eller hur var det? Ja, nu gjorde jag det i alla fall. Men ja, nu har vi lite obsidian här som vi inte har någon användning av just nu. Och jag hittade ännu mera råttor här när jag skulle la en liten crafting-ställ. Eller va? Har det försvunnit? Nej, där kom. Ja, där kommer en sån där igen. Och det droppar bara XP, okej. Alltså jag vet inte riktigt. Jag har aldrig riktigt förstått mig på det där. Där kommer en till. Ja, det verkar bara som att. Okej, där kommer en till. Ska vi döda den? Aha, försvann. Okej. Nu ja, vi ska la en liten station här. Och här kan vi sätta sakerna i farmminer. Typ sån här saker. Sådär. Och kanske lite redstone. Jag hittar lite sånt. Och jag har en grotta här någonstans, men jag vet inte riktigt var den är. Och så har jag massa material som inte jag kunde plocka upp. Men jag hör en grotta här, så jag ska se om jag hittar den. Okej, grottan är riktigt här nu. Jag vet inte riktigt. Oj, sådär. Okej, ta ifrån svärdet. Mera guld. Det är diamant jag skulle vilja hitta nu, så jag ska få min obsidian. Oj. Fart åt andra hållet. Alltså jag har inte någon mat. Så det här blir lite. Ett litet äventyr så att säga. Okej, nu blir jag lite tyst här nu. Shoot. Och så tänkte jag också om vi skulle ändå flytta. Vi har samlat mycket Issue. resources här. Så jag tycker att vi är färdiga med det här Det är första inte så där huset för jag egentligen. Så tycker vi ska om det här fara och går bygga något snabbt. lite större än det här bara Så man bara ingrävda i berget. klickar så snabbt man Och kan. så i nästa avsnitt så hade jag tänkt att vi ska hugga lite trä. Och så ska vi få till hand i villagen. Och ja, la någon farmer kanske ta med några djur. Och ungefär här. Så ja, jag ska bara fortsätta mina här lite. Se om det händer någonting. Men jo, det är roligt att spela Minecraft igen nu. Sådär ja, så jag tror vi börjar avsnittet här snart. Vi har ganska mycket resources. Jag känner mig ganska nöjd med det här. Vi har guld, vi har tyvärr inte något diamond. Men jo, så som sagt, nästa avsnitt så blir det village, hugg trä och ska vi försöka fixa vårt matproblem som ni kan se, vi har ganska stort. Så ja, tack för att ni har kollat. Om ni tyckte om den här videon, glöm då inte att lämna en like och prenumerera på kanalen, så syns vi i nästa video. Hej då!